Hej och välkommen till veckans From the Ground Up, där vi den här veckan ska hälsa våren välkommen genom att göra en klassisk nässelsoppa. Och då ska vi göra ett så simpelt recept som möjligt för att den här fantastiska vårprimören ska få ta all plats själv, så att säga. Och då börjar vi med att gå till vårt lokala nässelsnår för att plocka nässlor. Och nässlorna ni ser på bilden är precis på gränsen, tycker jag själv. Helst mindre än de här ska de vara, och plocka bara precis de två översta bladparen för att få så späda blad som möjligt. Det är gott om insekter ute i det fria, så vi börjar med att skölja de här grundligt och häll av vattnet några gånger när ni gör detta för att få dem helt grus- och insektsfria. Här lägger jag en tallrik på också för att alla insekter som vill undvika att drunkna ska få möjlighet till det. Och det var faktiskt så att det var en hel drös myror, säkert 20 stycken, som jag var tvungen att ta bort här. Vi ska även ha gräslök, och det plockar vi såklart från vårt lokala gräslökssupply som är min balkong här. Där vi plockar en näve och gör en liten snabb rensning här för att få bort, de håller på att gå i blom här, så vi tar bort knopparna och lite vissna blad. Sen är det dags att rensa våra nässlor. Och då tar vi fram dem på en skärbräda. Och det vi ska göra är att vi ska ta bort själva stammen. Vi vill alltså behålla blad med bladskaft, men inte stam, eller skälk som man också kan säga. De är faktiskt lite stickiga, även om de inte ska vara det i det här stadiet. Så vi använder plasthandskar, eller nitrilhandskar. Som ni ser här så är det då blad med bladskaft vi vill ha. Så att vi plockar bort dem från alla. Och jag kan ju säga det här att det här är en av de nyttigare sopporna man kan göra. Så där, ja, det är den vi blir av med, så att säga. Den är även nästan gratis. Det enda som kostar pengar egentligen om du inte har egen gräslök från balkongen är buljongtärningen som vi kommer använda i själva, ja, i soppan här. Var noga med att ta en klunk kaffe så att du orkar med allt du gör här i livet. Så där, nu ska vi hacka vår gräslök. Och då börjar vi med att hacka ner den till lite mer användarvänlig storlek. Och hackar den sen i en halv till centimeter stora bitar. Och lägg den åt sidan. Nu ska vi ta reda på hur mycket nässlor vi faktiskt har, för vi ska ha samma volym vatten som vi har nässlor. Här kommer jag fram till att jag har mellan en halv och en liter, så 75 centiliter nässlor. Sen grovhackar vi dem. Sen äter jag en liten myra där. Han var antingen väldigt bra på att andas eller hittade en liten luftficka. Så jag kokar upp 75 centiliter vatten och lägger ner en grönsaksbuljongtärning. Kan tillägga att det här är ett vegetariskt avsnitt, så att säga. Det blir inget kött här inte. Så ja, det här är egentligen alla våra ingredienser. Nässlor och gräslök. Och en kopp kaffe för att orka göra det. Så ja, då förväller vi nässlorna i 5-10 minuter. Så att vi inte förlorar mer färg än vi behöver. Det gör vi då i buljongen som vi redan har kokat upp. När det är klart så häller vi av buljongen och ställer nässlorna åt sidan efter att vi kommit ut ur dimmolnet här. Så ja, nu ska vi smälta en absurd mängd smör. Jag tror det är 25 gram till en person. Och när det har smält färdigt nästan så tar vi en matsked mjöl. Vi ska alltså göra en redning här för att få soppan lite tjockare. Och nu i efterhand så skulle jag ta lite mer mjöl faktiskt, eller lite mindre vatten. Så det där skulle jag haft till en halv liter vatten istället för 75 centiliter. Häll på buljongen och låt den koka upp och tjockna till. När den gjort det så stänger du av plattan och väntar på att det slutat koka. För vi ska inte koka varken gräslöken eller nässlorna något mer, utan de ska helt enkelt bara värmas
Så när du är nöjd med att det inte kokar längre så kan vi börja med att stoppa i gräslöken och nässlorna. Och låta det värmas. Nu är det ju inte så länge sedan de förvällde, så de är ju redan varma. Så att vi väntar i 5 minuter och sen kör vi några sekunder av mixerstav. För jag vill ha en lite enhetligare finish på min soppa. Det är helt valfritt. Om du gillar en bitigare soppa, skippa detta. Men du gör det om du gör det tills du är nöjd med konsistensen. Servera sedan soppan i en skål. Vad annars? Det är en soppa. Och så har vi ett litet ägg till den. Och här ska vi också ha en liten snittsbild. Så ser ett perfekt kokat ägg ut. Inget annat. Så ser det ut. Det kan vi också ha en liten video om ni tycker så simpla videos passar här. Jag tyckte faktiskt soppan var jättegod. Jag ska erkänna att det var min första gång att göra en nässelsoppa. Och man kan ju såklart variera det här mycket mer genom att använda grädde. Kanske ha i ramslök eller kirskål går också bra. Tack för att ni tittat. Gilla, kommentera och prenumerera. På återseende.